Jag heter Ellen Pettersson och jag jobbar på Digidels kansli. Och nu står jag här med Angela Zetterlund som har precis fått i uppdrag av regeringen att göra en utredning. Så den är vi nyfikna på. Vad är det du ska göra? Ja, studie kallas det rent formellt. Och det betyder att vi dels ska utvärdera, titta lite tillbaka på satsningar som har gjorts på initiativ att öka den digitala delaktigheten. Sen ska vi också titta framåt, så det är inte bara utvärdera och dra lärdom, utan titta framåt och föreslå utvecklingsområden. Hur ska vi gå vidare? Hur kan vi bli bättre på att få med alla i den digitala, vad ska man kalla det för, den digitala utvecklingen framåt på ett konstruktivt, bra och hållbart sätt? Och jag kommer från Linnéuniversitetet, så att det här är också ett sätt att få forskare med i den här processen att tänka igenom. När kommer den här studien att utföras? Den har redan börjat nu. Vi har redan gjort en planering och vi kommer att jobba på tre olika sätt. Vi kommer att jobba med myndigheter och representanter för organisationslivet som ska sitta med i en referensgrupp och också hjälpa till att ta fram uppgifter som behövs. Sen ska vi ha aktiva och kunnigare forskare. Inte kunnigare, men kunniga forskare som ska delta i rundabordssamtal. Och sen så ska vi titta på genomförda utvärderande studier och utredningar som är gjorda inom digitaliseringsområdet för att se om vi kan uppsummera de resultat som man har kommit fram till hittills på lokal nivå. Hela utredningen ska avrapporteras den 30 juni, tror jag det var, i slutet på juni. Och vi kommer också, vill jag säga, göra en tryckt publikation med goda exempel som ska spridas ganska brett på lyckade försök att digitalisera och få med folk i den här processen. Men varför är det viktigt att man integrerar forskningen i digital delaktighet? Ja, det är otroligt viktigt. Dels så är det på universiteten och bland forskarna som man arbetar med lite längre kunskapsutveckling. Det är vi på universitetet som utbildar professionerna, alltså alla de som jobbar på myndigheter och förvaltningar, journalister till exempel. Och att det kommer in en medvetenhet om de här problemområdena i universitetsvärlden, i professionernas utbildning. Och det gör det ju via forskning och utredningsuppdrag och kontakter med varandra. Det blir ju att det kan bli en långsiktig hållbar utveckling. Det vill säga, när du går och pluggar så kanske jag kommer att berätta om det här projektet. Och det blir en integrerad del. Så därför är det ganska bra att forskarna är med. Sen är det spännande saker, det händer mycket ute i lokala verksamheter som faktiskt forskare också är nyfikna på. Ja. Vi kommer att önska dig lycka till, Angela. Och vi är jättenyfikna på hur resultatet blir. Vi hoppas kunna följa dig på digidel.se. Ja, trevligt. Och i Digidels nätverk.